Heter kval, Romme V64-1, nummer 8, I'm Just a Sund. Vad har vi att säga om den hästen? Det är en otroligt läcker häst som, ja, har gjort det mesta rätt tycker jag. Han har kämpat på i bra gäng hela tiden och att han fick stryk sist. Han fick stryk mot bra hästar och sådär. Vi kommer ladda framåt nu och så får vi se var vi hamnar. Men jag hoppas att jag ska få ett rygglopp den här gången. Var du besviken att han inte vann senast med tanke på att han gick i ledningen? Nej, han blev lite för pigg och det kostade mot så pass bra motstånd som det var den dagen. Och nej då, det var jag inte. Han har överraskat på oss ändå, den här hästen. Spår 8, han är startsnabb. Ja, vi kommer ju ladda för annars. Vi måste ju komma till en vettig position. Bra. Har han chans att ta sig till final? Det tycker jag. På det han har visat så tycker jag att han ska kunna vara en av dem som kan gå till final. Kräver inte det, men det vore kul. Med andra ord så kan han också vara en av dem som kan vinna loppet. Ja, jag tycker att han är sträckvärd i ett öppet men bra lopp. Japp. Vi går vidare till V64-3 där Isakwa Sund har nummer 4. Det är en lite mer osynad och kanske mer orutinerad häst. Ja, det är lite av en oslipad diamant. Han är väldigt opolerad i psyket och där är kaffebryggan igång också. Men han blandar och ger. Han är lite seg av sig och ja, han har inte fattat vad det går ut på. Så jag hoppas väl att han bara ska göra ett bra lopp. Han får vara med och lära än så länge, men ja, skulle han ta sig till final så är det ju fantastiskt. Det låter inte som en E3-vinnare helt enkelt. Nej, inte än. Vi får ta han i kriteriet istället, då han lever på styrkan. Japp. In Veinsund är en väldigt trevlig häst som gjorde ett bra lopp på Solvalla i onsdags. Ja, var mycket bra. Fick lite mjölksyra till slut och sådär, men han har känts jättefin här i sista jobbet inför det här. Och så han kommer ju ett bra lopp, men han är ute i ett fruktansvärt bra lopp. Så har ju kunnat vara E3-finalen det där. Så ja, vi smyger med och hoppas att det blir väldigt hårt tempo. Då kanske han kan komma in i matchen. Men ja, han möter väldigt bra motstånd. Han har ju bland annat mött den här Napascar, Per Lennartsons fina häst, ett par gånger och gjort det bra. Men det är fler än Napascar som är bra i det här loppet. Ja, han har varit chanslös mot Napascar. Det är en väldigt bra häst. Nu får ju den gå bakifrån, får vi se hur den klarar det. Det ska bli intressant och jag får väl förhoppningsvis smyga med bakom där. Och ja, men det ser väl ut att kunna bli lite körning, så man vet aldrig. Invägen, han är stark till slut, så han gör säkert ett bra lopp, hoppas jag. Det låter ändå som att I'm Just a Sund är den hetaste hästen för dig idag. Ja, med tanke på motståndet för Invägen så är det så.